Yes! Gamla vanliga, Omega 30 och SP500. Den tredje i tredje. Så ny månad. Vi stamplar igång med Omega 30. Jag ligger ju kvar. Jag väntar på en stängning under den som vi hade i fredags där då. Men det har ju vänt på uppåt här nu med röda candlesticks. I alla fall, vi gör så här, vi tar som här nu då, vi fått reaktion för datum 28. 27 hade ju varit en guld kant, eller ja, plus i kanten, men i alla fall, det blir istället datum 28. Datum 28 är också som jag alltid visat, eller ja, 28, 27, 26. Det är ju inget som är helt hundra att man får ha lite fel dagar, kan man säga. 1-2 plus minus. Sen är det, jag loggar ju på stängningskursen som jag har nu i Linechart. Det kan ju bli olika om man skulle till exempel ta vad heter det? Ta och logga istället till Candlesticks. För då exempel här, den gick ju ner under den botten där igår nu då. Så då kan man istället få in datum den andra istället då. Och andra och tredje, i alla fall tredje vi sett här, har vi fått reaktion på. Så, lite nice it. Så kolla på hajken har ju slagit om den nu då. Man är fortfarande rött på två dagars. Men i alla fall, jag ligger kvar med min position för uppgång där. Skulle vi dratta ner imorgon eller vidare veckan, så ja, går jag ur nog ganska fort där. Jag får se lite hur jag har gjort. Men hade det varit gröna candlesticks hela tiden här nu, så hade det varit lite mer positivt. Men ja, sen tycker jag att det borde bli en sån här rekyl, att det går ner och sen upp då, och sen ner då. Men vi får se lite som händer i alla fall. Men vi dratt igenom en hel del minishorts här. Eller ja, minilång heter det ju. Den 305 kika idag har ju kommit in idag. Och som idag nu då, så, det var, så gick vi upp och tog ut den här på runt 17.25 nu då, så den är ju helt borta. Så vi ser lite imorgon nu om det kommer upp några nya minilångs hävstångspapper då. Så vi ser lite vad som händer. Men kikar man lite här som jag brukar göra, så om vi tar från botten och upp den nu då, så är det 87 punkter. Och ja, det är den här 30 cykeln jag pratade om. Kommer vi in. Så jag tänkte alltså på 90 punkter här. Och tog jag från den och den, och så är det ju 20 punkter från den. Ja, som jag säger, ibland är det för enkelt. Det var något mer jag tänkte på, men som vanligt. Skitsamma. Vi tar SP500 istället, som vi ska se, jag tar förstora upp lite. Jag ligger också kvar där. Vi ska se lite nu hur det ser ut med hajken. Vi har haft två omslag för hajken Ashi. Ja, vi får se lite som händer. Jag har stoppat in datum 28 också där. Nu när jag vänder ner och får in datum 2 då. Och det är också med datum 2 och 3 som jag pratar av från Omex 30 där. Vi har ju som här 2 december och 2 oktober här då. Så är 3 september här då. 3 juli och 2 januari, 3 januari. Så jag ska flytta på den. Så kan vi göra så lite och se vad som händer.
Nu idag då så är den 3% ner. Så jag ser lite som händer. I det här korta så har jag jag har ju daytradat lite. Jag har ju sålt för nedgång. Ligger plus här nu. Så vi får se lite som händer. Jag pratar ju, vilken graf då, idag då. Vi kan ta daglig upplösning. I min förra video där om jag pratade om att kanske jag sa att det är en, två och tre och fyra våg ner. Vi gick över, eller ja, vi lappar ihop med den våg 1. Då kan ju inte vara någon våg 3, 4 här. Men jag kikar även på veckoupplösning. Det är ju lite med hur de större aktörerna agerar. Jag tror att de ligger mest på det, ja, säga vecko- och månads- och trader så exempel. Och kikar man så här nu så har vi ju, jag ska se, ta bort, kan jag ta bort den också. Den toppen är ju stängning där på runt, vad blir det, 2942-ish nivå ungefär. Men som här ungefär nu då, vänta, vi gör så här. Så har vi ju inte stängt, alltså att vi överlappar den, utan det är precis på den, ja, som heter den berömda. Och då kan det fortfarande vara det stora att, att det här är en 3-4. Det är det, men man vet ju inte om man ska räkna Eldwave i Line Charts eller Hakanashi eller Canasix och alla de här heter. I alla fall Minilong PP42 är något som jag har köpt in mig i. För ja, jag har ju olika portföljer. Det här är min långsiktiga, för jag tror att det här med corona visar att det är en överreaktion. Men så jag har ju köpt lite till och från här, men stoppar in ganska mycket nu i botten här då, men vi får se. Jag ligger fortfarande plus på den positionen, men så vi får se lite vad som händer nu. Började och dratta ner och stänga under den här stängen som vi hade på runt 2954-55 ish nivå ungefär. Då är ju den här räkningen och, ja, borta kan man säga med 1, 2, 3, 4. Då får vi se lite vad som händer. Det kan vara så att det här är en 3, 4 så istället då. Och ja, det kan vara så A, B, att det här är en C-våg upp. C-vågen är ju, kan man säga, lika kraftig som en våg 3 här då. Men vi får se. Jag säger med helt vad man får ändra sina räkningar till och från ganska fort och ganska ofta. Men kikar man så här nu så ser det fortfarande bullish ut då. Men skitsamma. Vi tar candlesticks. Vi går till 30 minuten. Vi drattar ju ner och stoppar ut en hel drös som låg på den här nivån. Minilång PP62. Och så vänder det på uppåt nu och stoppar in, eller stoppar ur de som har troligen köpt för nedgång då på de här miniköpppappret som är den här zonen då. Så den är borta. Så 145, vi kan kolla så här i 15 minuter. Jag kan kika så för mig, jag såg något som här några exempel. Nu får man tänka på att jag har i 15 minuter då. Men vad har vi från botten till den här toppen exempel nu då? Oh, 52 candlesticks. God damn.
Det är ju ett tal som jag brukar nämna om. Nu har vi ju nästan 10% upp nu då, och typ 280 punkter. Ner så 108 har vi gått ner nu, typ cirka 160 punkter. Och från därifrån och dit då. 63 punkter. Så ja, intressant. Ja, i alla fall. Jag ligger ja, kvar för uppgång i vissa hävstångspapper. Dröjer tödlar nedåt. Ja, det är det som är så bra med trading. Du kan ju ligga både högt och lågt och ja, jag kan säga sidledes och allt så. Så det är, men vi får se lite vad som händer i veckan. Om den bränner på nedåt eller om det bränner på uppåt. Så det är frågan om det blir någon typ av trevågesekvens upp eller om det blir fem. För det känns som att det är typ fem vågor ner, och då kan jag tänka mig att det kan bli tre vågor upp och sen att det blir fem vågor ner igen då. Men det är ju ingen som vet. I alla fall jag vet inte det, men yes, bra. Annars är det så. Så hörs vi vidare veckan så. Yes, ha det så bra. Hej svejs.